een behoefte. Nu kommer alla. Var har de bort då? Det är huset där på någonstans. Nej, de vågar faktiskt inte. De är lite skraja för dem. De ropar på hjälp. Och det har kommit några mer. Insåg de att den inte var någon farlig eller? Det tog de ungarna attack. De är snart en attack. Den där skrämde vi i alla fall. Man gick upp mycket batteri när man flög ut. Går vi gasa lite mer? Ja. Nej, de var inte så kaxiga. Det var lite i början. Ja. Det var nog rätt nära. Skrämma tåget. Kör rakt mot. Kan det vara ett bord uppe på silon? Skulle det kunna vara där de sitter eller? Mm.